Det går hitåt. Hör du? Äntligen är vi tillbaka i Svanstein i Norrbotten för älgjaktspremiären. Det är otroligt kul att träffa alla igen. Gemenskapen här är fantastisk och det märks så tydligt hur taggade alla är på att få komma igång och jaga. Vi var på samma mark förra året då jag till slut lyckades fälla en tjur på lock dessutom. Det ska finnas gott om älg på marken även i år och så här i början på säsongen finns inga begränsningar på antal taggar. Jag hoppas såklart att älgjakten i Svanstein blir en årlig tradition. Nu är det dags att sätta igång med första såten. Vilket pass. Vilken dag. Vi sitter på norra kanten av marken. Och precis bakom mig här ungefär 70-80 meter går en hyggeskant och det är markgränsen. Hundförare där, hundförare där, hundförare där. Som går upp ditåt. Sen har vi Joel och David på 2 pass där borta. Och där borta har vi Torne älv och Finland. Det finns mygg. Och så finns det knott. Och så finns det en till. Den där. Jättesmå. Som bits. Numret innan avstånd. Det absolut längsta skjutavståndet som jag kan liksom konstatera här. Det är typ 170 meter. Det är liksom ett smal glipa. Allt annat är på 100 meter. Ergo, en point. Jag byter. Byter till den lilla rackaren. Så. På den här delen av marken har varit lugnt än så länge. Det har varit någon hund någon kilometer bort, men oklart om det faktiskt var ett riktigt spår den gick i eller om den bara var ute och jassade omkring. Det har varit upptag, men på motsatta änden av såten helt enkelt. Jag vet inte riktigt vart den älgen tog vägen, men jag tror att den gick ut marken. Och
sitta och vänta. De ropar i radion så fort det händer någonting. Och jag läste i chatten nu att en av hundförarna ska samla in sina hundar och åka tillbaka mot camp. Alltså där vi utgick från i morse. Jag vet inte om det är någon sorts liksom gängse uppfattning att vi snart ska bryta den här såten eller hur de tänker. Men det lär man ju snart bli varse. Det kanske är så att vi bryter här snart, åker runt och tar en fika och sen slappar ett tag och sen går på så 2 efter lunch eller sånt där. Här uppe finns det 6 stycken björnar kvar på licensen än så länge. Med andra ord så skulle man mot all förmodan få en björn i pass så är det lovligt villebråd. Ja, nu drar vi kolla. Där är markgränsen. Drar förbi. Vi kanske kommer se det här mycket snart. Shh. Det är en ren. Helt vit. Nej, det var tyvärr fel art, helt enkelt. Ren är tyvärr förbehållet samer att jaga. Vi andra får vänta vackert på att det kommer älg. Men det var lite spännande då. Satt och kollade i appen där och nu är det någonting på gång här och så hör det prassla till där borta i buskarna. Och så utkommer någonting kritvitt. Man bara, jag har aldrig sett en så vit ren faktiskt. Ja, den stack nog ut. Det har suttit här i snart 4 timmar. Och det har varit en del action på marken men väldigt lite här. Förutom den här lilla renen då. Så jag tror att det börjar lacka mot lunch. Vi då till den där lilla grillstugan och där vi träffades i morse. Patrik verkar ha någonting trevligt med sig till lunch. Käkar vi en stund, snackar lite skit med alla farbröderna. Sen är vi på det igen. De andra, eller hundförarna, rapporterade att innan lunch var det i stort sett helt stiltje. Då sprang hundarna bara kring fötterna och fick inte upp något helt enkelt. Patrik är en bit söderut här med sina bovar och de andra hundförarna är utspridda över övrig del av marken. Nu är vi 1,3 kilometer från Jompen och det är sydlig vind. Vi går sakta åt hans håll. Vi hoppas att hunden hittar någonting. Den drog söderut i ganska bra fart. Jag tyckte jag hade ett skott. En älgtjur ligger. Det var ett skott jag hörde. Men det verkar som att den ligger nere typ vid älven. Jag tittar lite i tracker. Det ser ut som att han står liksom på älvstranden typ. De håller väl på att fippla med den där tjuren där nere vid älvstranden nu, tror jag. Det är lite så här, folk, några lämnar pass för att gå och hjälpa till i slakteriet. Och Patrik och hans hundar är här nere.
Oj jävlar vad stor den var. Se häcken på kabeln. Jag ser att den skyms av ett träd där, va? Det kliver ut lite grann. Nej, där gick den. Alltså typ 250 meter. Med typ ena klöven utanför markgränsen. Så inte direkt läge. Men det var kul att man fick se några älgar i alla fall. Jag såg typ 2,5 älg tror jag. Jag tror att det var 2 kalvar med den. Jag har ju tillstånd att flytta mig ganska mycket här för det finns inga andra skyttar här. Men jag tyckte liksom inte att det känns ingen idé att dra från det här passet innan jag liksom har hört något från till exempel en hundförare. Och de säger att fan det kommer väster om dig. Dra dit liksom. Så jag har ju suttit kvar här. Det är mycket ifs and buts. Tänk om och så vidare. Men ja. Jakt är jakt. Ja, då bryter vi för dagen. Nu ska vi åka och titta på tjuren. Se om de har lyckats baxa den till slaktborden eller. Sen kanske det blir lite saunalinen, jag vet. Ja, tältbastu, portabel. Där i Finland, på den sidan. Och här bastar jag. Och jag tror att det börjar bli dags att ta ett dopp i Torneälv. Det är inte nej, jag kommer inte simma över till Finland. Jag har inte passet med mig så det är skit. Kör vi då! Riktigt skitväder idag. Det har regnat hela natten så att det är nog sådär med eldspår för hundarna. Å andra sidan blåser lite mer idag. Så det kanske jämnar ut sig, vad fan vet jag. Enligt de pilkastande schimpanserna på SMHI så ska det regna ungefär 2 timmar till. Till och med en trasig klocka har ju rätt 2 gånger per dygn. Ja. Okej, funkar det där. Nu ska vi se här. Nu verkar det som att Patriks hund Chaplin har fått upp någonting här. Ja, men det går hitåt. Hör du?
helvete! Jag blir så jävla trött. Jag hade inte ens få den. Liksom jag hann bara precis så här, se den i siktet. Så här, var borta. Kuta in i skogen. Se den mellan träden. Bara hitta en glipa. Så nej, det är för mycket. Det var för mycket buskar och skit i vägen. Det känns som att jag hade ångrat det där skottet om jag hade tagit det. En älg skjuten. Det verkade som att liksom en av hundarna tyckte att det lät väldigt kul där, så den sprang dit också. Så 2 av 4 hundar är i den skjutna älgen. En tredje hund är på helt andra sidan marken. Och den fjärde hunden har sprungit utanför marken. Den har sprungit efter någonting sen vi började den här såten. Men frågan är om det är ren, om det är älg eller vad det är. Men den i alla fall är inte ens inne på marken. Så, vad kan vi grejerna då? Under alla de här åren som vi har åkt runt i Sverige och filmat jakt så har vi stannat på bensinstationer och käkat korv. Deluxe. Alltså miljontals korvar. Kamerakalle till exempel älskar French hotdog. Inte min grej, men jag gillar lite mer klipp i. Och de här rackarna då som de serverar på mackarna finns ju nu att köpa i dagligvaruhandeln. Så jag ska grilla korv till lunch och då har jag valt ut, men vi har en här som är lite rökig med ostsmak. Sen har vi frankfurter, det är ju en liksom ganska mesig korv men väldigt god. Så jag tänker nog att jag börjar med en frankfurter och sen kommer jag glida över på lite mera hetta som chorizo style. Sen har vi en massa goda tillbehör och grejer. Kanske lite, vem vet, som är goda grejer. Nu kör vi. Nu grillar vi korv. Ja, korvbuffé helt enkelt. Ja, vi ska leta vidare efter fler älgar och vi ska kolla hur det går för Sebastian, vår ambassadör. Det vet han absolut jakt. Han är också ute och jagar älg. Jajamän, jag befinner mig också ute och jagar älg. Vi befinner oss uppe i Jämtlands län och jagar här med ett härligt jaktlag. Jag tror vi är ungefär 16 man som är ute och jagar. Och vi är på dag 3 nu och vi har skjutit 2 älgar och haft väldigt mycket älg på benen. Men de har tyvärr lärt sig att springa mellan skyttarna. Så vi har haft väldigt oflyt, men mycket älg. Men ja, vi får se vad som händer under veckan. Vi har 3 dagar kvar att jaga och ja, förväntningarna är höga. Så vi får väl se vad som händer under veckan. Så på GPSen hur hon drog och sen vände rätt snabbt, kom tillbaka ner mot oss. Och så såg vi att det gick. Vi stod ju bara här några meter, sprang in här, kolla. Och då såg jag en bock komma skuttande. Och hunden en 20 meter efter, 40 meter efter kanske. Och Patrik han ifatt hunden. Och han säger till vad han tycker om att jaga rådjur. Så nu har de förstått det. Hon är jättenära. Det är ju inte ens 200 meter bort. 172. Vad jävlar. Steg fram. Duktig Bove. Ja. Det var skönt att hon hade älg i varje fall. Ja. Inte var ett rådjur igen. Ja. Okej, så här för jag förklara varför det blev som det blev. Det är så här. De har ju, ja, kan man säga en obegränsad tilldelning här. Men det är alltid en kvot om max 2 av de olika könen. Så att nu är 2 tjurar skjutna. Då måste 2 kvigor skjutas, eller 2 honjor skjutas innan man får gå på nästa tjur. Eller alltså, det får inte vara fler än 2. Så det måste skjutas minst en honälg innan vi får skjuta nästa hanälg. Så, därför fick den springa. Så kan det vara ibland. Men det var väldigt spännande.
Det är jättetrevligt. Det är fascinerande hur det kommer ett halvtondjur springande nästan helt ljudlöst genom skogen. Vad nära det var. Ja. Han var fan inne på 12 meter. Vad häftigt. Det är underbart att hundarna jobbar så här. Ja. Wow, vilken häftig upplevelse. Jag trodde den skulle nästan springa över oss. Han väjer i sista sekund. Fan också. Titta vad krigar med henne. Det är sån del. Kan ta tur jämt. Bättre så där blir det nog tyvärr inte. Temperaturen är på väg att klättra upp rejält och tror inte att hundarna kommer orka med och göra så mycket mer än det här senare idag. Det har varit riktigt nära ögat några gånger och några älgar ligger ju, men inte för min bössa tyvärr. Du som kanske just har börjat kolla på jakt, du kanske precis upptäckt det här fantastiska som jag håller på med. Vet du att på jaktjakt.se finns det hundratals mer filmer, sånt som inte finns kvar på YouTube. Gamla filmer från 8 år tillbaka i tiden där vi håller på att springa omkring och larva oss i skogen. Missa inte det. Det finns ju också massa kurser. Allt ifrån hur man blir en bättre viltkock till hur man gör rengör sitt vapen, hur man köper en begagnad hagelbössa, hur man lär sig att stycka och så vidare och så vidare. Rubbet finns där, för att inte tala om den fina shoppen med medlemsrabatter och annat. Missa inte det som sagt. Och nu ska jag packa mina grejer, byta kläder, köra till flygplatsen, åka till Sixt och lämna tillbaka hyrbilen, hoppa på planet, flyga hem till Stockholm och lägga mig och gosa i soffan med min vovve Aska. Knäck och bräck, sayonara, skitjakt och allt det där. Ha det bra grabbar och tjejer, hej då!